Hej på er. Hej. I vad håller vi Sillhönne ska vara någonstans? Så här var det. Men ej, mer än ni kunna tro att det ska komma så gott med Sillhönne. Och jag är så på det också. Och eftersom inte alla här pratar limamål, även om jag skulle gissa att typ 95% skulle förstå det, så kör vi väl det här på rikssvenska. Jag hade som Gabriel berättar förberett en sorts introduktion till den här boken som jag skulle ge er med hjälp av bilder. Och det kan vi då inte göra nu, för det går ju inte när alla publiken inte kan se dessa bilder. Så vi får ta det på ett annat sätt. Jag gick i pension från mitt jobb på SVT för 5 år sedan. Ja, du skulle skriva en bok. Du som har rest över hela världen, du skulle skriva en bok. Jag sa nej, jag ska inte skriva en bok. Jag ansåg att det var så många av mina forna kollegor som rest runt i olika krigshärdar och omöjliga och möjliga ställen och skrivit böcker om detta. Och jag tänkte att nej. Jag hoppar över det. Jag skriver inte om det, för de där böckerna är nästan vad det skrivna. Det är en tanke som man ska hålla i huvudet nu när jag berättar om det här. En annan tanke är att i mitt föräldrahem i Rörbäcksnäs så satt en gubbe på väggen med medalj på bröstet, som dog 30 år innan min födelse. Han hette Carl Moberg och han dog den 26 augusti 1923. 100 år sedan snart. Han var märkvärdig, den där gubben, fick jag veta, att han skulle bygga järnvägar och han skulle ha någon gruva på gång i Norge och sådär. Men riktigt, vem var han? Det fick jag aldrig veta. Min far talade aldrig om honom. Jag hade gott om farbröder och fastrar. Han Anton, han Wilhelm, han Claes och Astrid och Anna och Carolina. De pratade aldrig om honom. Aldrig någonsin som jag kommer ihåg pratar om den här märkvärdige Carl Moberg som var deras pappa. Varför gjorde de inte det? Jag har förstått under åren, eller jag har tänkt så många gånger när jag sa, ha två tankar i huvudet samtidigt, jag ska inte skriva någon bok. Så har jag samtidigt tänkt att jag kommer att skriva en bok. Eller åtminstone kommer jag att ägna tid åt att försöka ta reda på vad den här mannen egentligen sysslade med, som var min farfar. Men det kommer ingen annan att göra. Och jag är liksom släktens journalist. Och jag har jobbat som journalist i mer än 40 år. Så jag tänkte att om någon i den här släkten ska kunna ta det här uppdraget och försöka ställa samman någonting om Carl Moberg, då är det jag. Så har jag tänkt. Men jag har ju haft annat att syssla med. Och jag har ju jobbat som journalist på Sveriges Television i 40 år. Och inte precis varit hela tiden i Rörbäcksnäs. Men kanske blir det där en gång, tänkte jag. Att jag ska ta itu med det där. Så en dag för några år sedan så kommer en man som heter Mikael Pettersson, som sitter här någonstans. Här är du. Då är du. Då är du. Försök att hitta en vanlig stol och ställa så jag kan sitta. Jag kan inte stå egentligen. Mikael är son till Arne Pettersson, som jag tror väldigt många av er här vet precis vem det var.
Och Arne var ju min kusin och son till Anna, som ju var dotter till Karl Moberg. En dag kom Mikael, för några år sedan, så kom Mikael hem till mitt föräldrahem när jag var hemma i Rörbergsnäs. Och så hade han med sig en diger stor och tung, jag menar där vi då. En stor och tung gästbok. På den här gästbokens konvolut så står det Svenska turistföreningen Rörbäcksnäs. Och jag tänkte, jag visste ju att min faster Anna, Mikaels farmor, hade drivit pensionatsrörelse i Rörbäcksnäs. Och började därför att tänkte det blir intressant att se vilka som har besökt orten, vad det står i den här boken. Men då ser jag att vi börjar i juli 1908. Jag bläddrar i den här boken och där är landshövdingen och där är biskopen. Där dyker det upp en norsk regeringsföreträdare som heter Sofus Arctander, som enligt vad jag senare har kunnat komma fram till var den som ledde den norska regeringen under unionsupplösningen 1905. Och så ser jag ett namn som jag inte kan läsa alls. Och då står det, jag kunde tyda det till slut, står det Aljosha Skolnik. Aljosha Skolnik skriver in sig som violinvirtuos Odessa, Ryssland. Odessa, Ukraina, som vi hör om i dessa dagar. Men vad i herrans namn gjorde en violinvirtuos från Odessa i Rörbäcksnäs 1908? Det där blev ju så spännande alltihop. Så att jag var tvungen att försöka ta reda på lite mer om de personer som hade skrivit sina namn i gästboken. Och det ledde fram till en artikel i Övre Gäldet. Så tyckte jag själv att men den där artikeln kanske kunde vara brukbar för en lite större publik. Så då hörde jag med Falukuriren om de kunde tänka sig att publicera den. Och då gjorde de det. Den gästboken och det som det förde med sig var liksom katalysatorn för att jag skulle göra det där som jag hade tänkt att jag kanske måste göra någon gång. Nämligen skriva någonting om Karl. Sagt och gjort. Jag satt hela påskhelgen 2021 på övervåningen i Rörbäcksnäs med en gammal spirikör, en gammal spånkorg som var full med papper. Det mesta av detta papper som ingen hade rört på 100 år. Någon hade rört vissa papper och den är någon, en person som har varit helt instrumental för att jag skulle kunna skriva den här boken. Vet ni vem det var? Anton. Anton, min farbror, Anton Moberg, som ägnade en stor del av sitt liv åt att dokumentera skeenden i och kring Rörbäcksnäs. Och Anton hade ju skrivit, han skrev ju ner sina berättelser och rent av talade in dem på band. Så att Antons efterlämnade skrifter var ju en helt ovärderlig källa för mig när jag skulle skriva det här, eftersom ingen finns att tala med. Vem skulle man fråga om en gubbe som dog 1923? Det finns ingen levande person som har träffat den mannen. Men det finns lite små fragment här och där. Och de har jag försökt att skrapa ihop för att kunna skriva den här berättelsen. Okej. Då sätter jag igång med det här. Hela påskhelgen 21, den gick till åt att väldigt varsamt plocka upp de här papperslapparna, veckla ut dem försiktigt,
och så ser jag, aha, kyrkan, det blir där. Gruvan, det blir där. Vägen, ja, det blir där. Kraftstationen, det lägger vi där. Jag gjorde mig själv ett arkiv av Carl Mobergs efterlämnade dokument som var väldigt många. Och det mesta är handskrivet och mycket under senare 1800-talet och början av 1900-talet. Han dog ju 23, alltså 1923. Det tog mig lång tid bara att liksom bli van vid att läsa den här fina, snirkliga skrivstilen som folk behärskade på den tiden. Kan jag säga nu när jag sitter och skriver som en kråka i de här böckerna som vi kanske har kört. Jag kände när jag höll på med det här att det här måste jag skriva en bok om. Det är inte turtal om saken. Jag måste försöka skriva en bok om detta och om min farfar. Jag hade från början min egen utgångspunkt var, eftersom jag hade hört så mycket om andra människor hade sagt på alla projekt som man höll på med sådär. Jag försöker inte skriva ett hjälteepos över Carl Moberg som var min farfar, utan jag skulle vilja veta vem var han och skriva precis sanningen så som jag finner den. Bokens första kapitel efter förordet i boken, där skriver jag kungen, kungen, kungen. Därför att mina kompisar kallade mig för kungen. Och det var ju inte vänligt sagt, utan det var när vi var osams. Som jag, kungen, nå kungen jag. Och jag började ju så småningom förstå varför, var det där kom ifrån. Att det spillde över på mig någonting som min farfar hade kallats för under det gamla sekelskiftet. För att han var så verksam i alla möjliga riktningar, den här Carl Moberg, att han beskrevs i pressen som Rörbäcksnäskungen. Och så kallade mina kompisar mig för kungen och jag fattade först inte vad det var, men sen gjorde jag ju det. Och där börjar boken. Carl Moberg var född i lilla Moberget. Vet ni var det är någonstans, de flesta av er? Alltså på vägen mellan Rörbäcksnäs och Tandedalen. Det var en fäbod. Och hans far, Mobergs Hans Hansson, var ju född i Rörbäcksnäs. I det som är Rörbäcksnäs hembygdsgård idag, jordstugan. När den egendomen som en gång var stor och rik, därför att tidigare företrädare som hette Hans Torud från Norge och Röbäckersby från Rörbäcksnäs, de drev upp den gården till ett stort välstånd med mycket djur, många kreatur, och hon, Röbäckersby, var ju handelsresande. Hon reste vida omkring i Hälsingland och Norge till Grundset, Martin i Järnrum och gjorde affärer. Men en dag så skulle den här gården delas mellan ättlingarna till de här människorna. Och då fick min farfars far Hans, han fick ärva fäboden i lilla Moberget. Sagt och gjort, han hade träffat Millars-Karin från Västra Långstrand, Transtrand, och flyttade genast upp till Moberget och bodde där, byggde där, drev den gården fram till sin död. Kvinnan födde 10 barn, 5 dog. Carl var, alltså han var född 1860. Och han växte upp i den här gården som är en fjällgård, kan vi säga. Det fanns ju väg, fanns ju överhuvudtaget inte. Det fanns ju inte väg till Rörbäcksnäs. Den byggdes ju på 1900-talet. När han var 18 år gammal, då gick han österut genom fjällen. Mellan fjället och närfjället och över på
Görstjärns centralgruven och ner till Sälen. Och vidare Västerålälvens dalgång ner till Tunheja. Jag vet inte den här var Tunheja. Romehed. Man kallade Romehed på Limamål till Tunheja. Han tog värvning. Det var något här. I november 1878. Han gjorde bra ifrån sig den här karl. Kom till Karlsborgs fästning. Gick under officersutbildning i Karlsborg. Han hade väldigt bra betyg där också. En dag var det enligt anekdotiska berättelser i släkten. En överordnad som har de här volontärerna uppställda och säger, vad heter du? Vad heter du då? Ja, men jag heter Karl Hansson. Han heter Mobbers Karl Hansson. Thank you.
Nästa gång. Jag tror att det är det.